slut är för idag. En väldigt blöt dag idag. Det har inte regnat någonting, men det var väldigt segt att torka upp. Så vi fick bara sista 20 minuterna fick vi ett riktigt 20 minuters test med riktigt torr bana då. Så det var skönt att få lägga riktigt snabba varv på slutet. Och totalt över hela veckan här nu så känns det som att man kommer in mer och mer i bilen och man kan ansätta bilen hårdare utan att vara rädd att det ska hända någonting liksom. Och känns som att man hittar rätt mer och mer i bilen, och nu ser vi fram emot att åka till Karlskoga och vara med på det officiella testet där på fredag. Bort från Gyllaring. Efter en lite trevande start med regn och rusk och blåst så har det torkat upp. Banan blev bättre och bättre allt eftersom. Och juniorna har fått lagt några varv. Sista fick vi smacka på ett helt sprakande nytt Michelin-sätt. Så det gjorde sig gott. Satte faktiskt några riktigt bra varvtider. Och framförallt så tror jag att känslan är bättre nu. Han känner sig ett med bilen. Det syns, det är mer attack i körningen. Man ser liksom att det börjar se ut som det ska se ut. Så att... tredje dagen gilt kan man säga i vår jakt på bra varvtider. Så nu ska vi bara packa trunken och så ska vi åka båt. Och så ska junior få ta Gelleråsen i besittning om så är det ungefär.